och Bella här på Bellas bokblogg. Det är dags för en till bokhaul. Vi pratar om decemberbokhaul och jag har fått hem, nu ska vi se, 7 böcker, vilket jag tycker är godkänt. Det är fortfarande ganska mycket, men oh just det, 3 till också. Men de har jag redan läst, så det är ingen fara på dem. Så vi sätter igång helt enkelt. Först så har vi boken som kom från The English Bookshops prenumeration grejs aktimojs sånt. Och denna månad var det Nation av Terry Pratchett. Och vad jag förstått det som så ska det handla om en pojke som heter Mao och han är ute någonstans och sen åker han tillbaka till sin ö och då kommer en stor våg som tar död på hela byn i princip som han bor i. Och ja, det blir typ han kvar där sen vad jag förstått det som. Kanske inte jättebra förklaring, men på ett ungefär. Den säger inte jättemycket här på baksidan, men hur som helst. Jag ser jättemycket fram emot att läsa den här. Det ska bli superskoj! Sen var det så att jag faktiskt fick en bok i julklapp. Och jag fick ett presentkort i Eskilstuna City. Hela cityhamnen där som har arrangerat ett presentkort. Som jag spenderade på jobbet. Konstigt, va? Nej, jag spenderade inte hela, men jag köpte 2 böcker där i alla fall på rean. Först ut den som jag faktiskt fick i julklapp. Och det är Vi på saltkråkan av Astrid Lindgren. Jag vet inte om ni kommer ihåg det, men jag fick Bröderna Lejonhjärta i samma utgåva av mamma förra året, förra julen. Och så tänkte jag att ja, men varför inte fortsätta med det? Så jag skrev upp lite fler utgåvor av de här böckerna på min lista till tomten. Och jag hade tydligen varit snäll så jag fick den här. Saltkråkan har jag inte läst faktiskt någon gång. Så det ska bli spännande att faktiskt göra det. När det väl blir av, det vet man aldrig riktigt. Men jag tycker de här är så himla fina med de här ryggarna och allting. Så jag är jättetacksam för den här. Och det ska bli så kul att spara på flera av de här. Och så har vi de där 2 då som jag köpte på jobbet. På rean. Så med mitt presentkort som jag fick av min kära syster. Är 2 böcker i 2 sista delarna i en serie. Och det är då tunga böcker. Brisinger och Arvtagaren. De är kvar sen bokrean vet jag. Så att varje gång jag har varit på jobbet har jag tittat på de här och när fan ska jag köpa dem. Så nu när mellandagsrean så plockade vi fram dem och så tänkte jag nu är det dags. Det var ju så att jag köpte första delen Eragon och andra delen Den äldste i somras. Också på rean. Jag läste första delen i alla fall. Och tyckte jättemycket om den. Och jag kände att jag kommer vilja läsa alla delar. Så det var det jag tänkte. Det är bäst att passa på när det är på rea. När det är billigt. Så jag fick båda 2 för 129 spänn. Skitbra pris. Nu är jag också jättenöjd med de här. De kommer vara så fina sen i hyllan. När jag läste ut allihopa. Och de står bredvid varandra. Och ja. Ja. Sen hade vi ju det där med Black Friday också och CD-on hade en ganska bra rea där på böcker. Jag hittade faktiskt en hel box. Ja, jag ska visa. Det här är en box som jag har redan läst. Jag har läst alla 3 delar i den här serien. Och det var bara det att jag ville ha de här inbundna för den 4:e boken. Har jag nämligen inbunden. Så, där. Så jag misstänker att ni förstår vad det är nu. Och det är Divergent boxet i hardback. Och de här är så himla fina alltså. Jag måste nästan visa. Här till exempel som har, varje har ett märke på ett faction. För ett faction. Och det här är då Dauntless. Och sen tror jag Insurgent har Amity. Och Allegiant tror jag inte har. Nej precis, det är bara en våg. Jag vet inte riktigt vilken det är. Det är ingen här i alla fall. Så ja. Hur som helst. Jag är i alla fall jättenöjd med den här boxen. Och jag är så glad att jag faktiskt bestämde mig för att köpa den. Just under den salen också. Så behövde jag. Jag betalade bara tror jag 175 kronor. För alla 3. I hardback. Så att de här kommer matcha sen jättebra med min Four, när jag väl har läst den också. Ja. Sen har vi en till bok som jag
beställde faktiskt på Book Depository. Den här boken, jag har tittat jättelänge på den och jag har jättelänge velat läsa den. Men jag har aldrig riktigt tagit tag i det. Men så såg jag Nellys på Nellons bokblogg, en av hennes adventsvideor där hon rekommenderade julböcker. Såg jag att hon pratade jättemycket gott om det här. Jag vet att hon har pratat om det tidigare, men jag kände bara att nej, nu måste jag. Så jag klickade hem den och den kom efter jul, så att ja. Boken är i alla fall Let It Snow av John Green, Moran Johnson och Lauren Miracle. Och det här är alltså tre stycken olika noveller skrivna av alla de här tre författarna. Och som sen, vad jag har förstått som, knyts ihop i slutändan. Och när Nelly pratade om den, då kände jag bara att nej, fan, satan, jag behöver den här i mitt liv. Så jag beställde den och som sagt, den kom efter jul. Så jag vet inte hur jag ska göra, om jag ska läsa den snart, typ nu, när som helst, eller om jag ska vänta till nästa jul. Kan mycket väl vara så att jag läser den nu, bara för att jag vill. Men jag måste bara säga att jag älskar det här omslaget. Älskar det, så himla fint och den är så glansig. Och ja, nej, Me like. Sen är vi nere på de två sista böckerna och båda är typ recensionsex. Den ena är från jobbet och den andra har jag beställt själv. Jag tänkte börja med den som jag har fått hem hit. Och det är Outtalad av Sarah Riesbrennan. Det är ett modernista förlag som ger ut den här. Och jag tackar så jättemycket för den här. Jag är så taggad på att läsa den här. Åh, den ska vara så himla himla bra har jag hört. Och nej, ja. Jag hoppas att det här blir bra. Jag har inte jättemycket koll vad den här handlar om. Men jag tror att det har någonting att göra med en tjej som har en låtsaskompis som hon hör i sina tankar. Och sen så visar sig att den här kompisen finns på riktigt. Och någonting sånt där. Det är lite paranormal aspekt av det. Hur som helst, jag är skittaggad. Yes! Sist ut så har vi ett läsex då från jobbet som jag såg stod där i våran lilla bokhylla inne på i fikarummet. Och jag gick lite lös där när jag såg att vi hade fått in den här. Det är Livet enligt Fickery av Gabrielle Seven. Jag har hört jättemycket gott om den här, speciellt från Reagan på Prus Project som har läst den här ganska nyligen. Den engelska titeln är The Storied Life of A.J. Fickery. Som ni kanske ser ni den engelska omslaget där, hur som helst. Och jag hade ingen som helst aning om att den här skulle översättas, så jag blev skitglad när jag såg den där. Det här ska handla om en äldre man, tror jag, som äger en bokhandel. Jag får lite Ove-känsla över den här, det är därför. Men jag ska inte ha så höga förhoppningar. En dag så dyker upp en bebis utanför hans dörr. Och han ska då försöka ta hand om den här bebisen. Och det känns som en jättebra story med en liten vresig gammal gubbe. Och jag är så taggad på att läsa den här så att jag vet inte vad jag ska ta vägen. Det känns som ett riktigt bra kap det här. Och jag pratade med en kollega som redan har läst den också. Och hon tyckte jättemycket om den, så att I have high hopes for this one. Så då, nu tror jag att jag har med allt. Nu ska vi se, ja. Om det är så att ni läst några av dessa böcker så får ni gärna kommentera och säga vad ni tyckte om dem. Utöver det så får ni ha en bra dag. Så hörs vi en annan gång. Hejdå!